Älvdalen är för många känt för Los Cristers, inavel, klamydian, dalahästen, men kanske framförallt Conny Karlsson. Vi på SVT ska nu ge dig en dag fullspäckad med Conny Karlsson. Over and out. Alltså, vi måste ha en bil här. Jag klättrar ner, bilen kommer, plockar upp mig, vi åker. Det hade varit jävligt bra alltså. Jävligt bra. Ja, hallå? Vi behöver en bil. Det fixar jag. Ja, 5 minuter. Du skjuter. Hej. Well, you made me weep, and you made me moan. Well, you caused me to leave, child, my happy home. But someday, baby, you ain't worth my life. Tjena! Vad fan, käften! Men titta, en halv kvär. Skål på dig, Conny! Hör du det, skål? Hurra! Jag ska gå på morgonpromenad. Fan vad trött jag blir. Åh. Jag kan inte hitta dem då. Du är så öppnig. Nej, men det var ju du. Du hade ju fartat. Här har vi noll. Då borde vi vara här. Någonstans. Eller typ där. Där. Ja, men typ här någonstans är vi.
Carl borde ju vara också här. Någonstans. Jag hittar inte till centrum heller. Men det borde ju vara... Eller kanske där. Eller så... Där var en bil. Ja, där var en till bil. Men om man ju tar dit upp. Nej, men jag tror vi ska dit. Dit ska vi. Nej, vi tar dit. Nej, men dit är det. Jaha, men då tar vi... Nej, vi... Men fan, där är det. Nej, hit. Nu åker jag hit. Nu kör vi. Can run on for a long time, run on for a long time, run on for a long time. Sooner or later gotta cut you down, sooner or later gotta cut you down. Go tell that long-tongued liar, go and tell that midnight rider, tell the rambler, the gambler, the backbiter. Tell him that God's gonna cut him down. Tell him that God's gonna cut him down. Well, my goodness gracious, let me tell you the news. My head's been wet with the midnight dew. I've been down on bended knee, talking to the man from Galilee. He spoke to me with a voice so sweet, I thought I heard the shuffle of angels sweep. He called my name and my heart stood still when he said, John, go do my will. Morgan, det är du. Det är jag som gick upp till dig. Du och jag, Morgan. Nu och jag. Och lille Minton. Prova för en jävla Morgan nere i halsen. Det gick inte bra, fy fan. Fy fan, de pratar Morgan. Brain freeze. Superhjälten, supermodellen, superintelligenta Conny Karlsson. Alla känner till honom. Vi har gått ner hit till Ica Olsson i Almålen för att ta reda på vad de tycker. Ursäkta, det är bara en snabb fråga här. Känner du till någonting om Conny Karlsson? Du känner till honom? Nej. Ja, tack så mycket. Fan, vilka pantrum. Här har vi pantrummet. Ursäkta. Vad är det? Du har inte sett Conny Karlsson här någonstans? Nej. Inte sett han. Vilken uppförsbacke. Jag vill leta folk som låtsas känna Conny. Nej, jag vill inte vara med. Det är bara en mening. Nej. Ja. Hej, ursäkta. Conny Karlsson. Vad du säger om honom? Jag vill inte prata om honom. Vad fan? Det är han ju. Stanna! Följ med här! Här är action! Bra TV! Kom här! Fort! Jag kommer! Han sticker! Sälja på SVT! Var tog han vägen? Fan, jag tappat honom. Ja, men det är lugnt. Vi tar en sen. Ja. Eller vi tar... En glass vi tar en glass på det. Vi tar en glass på det. Okej. Okay. Bryt. Hejsan. Ja, ni, jag hörde ni ville prata lite om Conny, ja. Han är ju, som man säger, brist på intelligens, som det heter på svenska.
helt enkelt dum i huvudet. Det borde vara svensk lag på att såna som han inte får föröka sig. Oj, hoppsan, jag ska inte vara så aggressiv i tv, svensk tv, så här. Ja, men jag håller på med en plan, försöker fiska fram varför han är som han är. Liksom så är dum, om jag får säga så. Ja. Ända sedan barndomens tidiga dagar har Conny alltid gillat alkohol. Han dricker och dricker och dricker till han inte kan dricka något mera. Sen så sover han till lördag och söndag och tar en paus ibland. Det är jättejobbigt för Conny. Ja, han kan inte gå utan alkohol. Han blir normal utan alkohol. Ja, hur är Conny som person då? Ja, det är hans personliga hebatitat heter det nog, tror jag. Jag är ingen bra på svenska ord. Han är trög. Han har ingenting mellan skallbenet. Det är jättetomt. Det bara ekar i natten. Ett tomt skrik. Vad kan man säga om Conny då utifrån hans vardagliga sysslor, om man säger? Fruktansvärt lat. Fruktansvärt lat. Ja, jag har tagit hand om Conny sedan han var jätteliten. Hans mamma ville inte ha någonting med han att göra. Då kom hon till mig med han. Bara här, ta han. Jag vill inte ha han. Bara bort med han. Så han är ju trögare än trögast. Han kallar mig för mamma. Ser jag feminin ut? Nej, just precis. Sen, fan, han är ju trögare när han skulle sträcka sig efter kakburken. Han tog min jävla HB-dunk och bara hällde i sig. Frågan är väl, finns det någon bot för Conny? Finns det något hopp? Ja, jag har inte hittat något än. Det känns som en lost cause, som det heter på engelska. Fruktansvärt. Fruktansvärt, det sover med här. Där är han! Välkommen hit till himmelen. Alla vägar har sitt pris. Välkommen till världens tråkigaste paradis. Är det där extra materialet nu? Tim, vi klarar oss. Fiser på med gas, är det? I know you want me, I know I want you. Vi behöver en bil. En bil! Home and you! Home and you! Du är en tjur! Vi är illegala flyktingar! Yeah. Who needs a radio? Ready, Conny? Yeah. Mark. Yeah. E. Yeah. Bird. Yeah. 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 Marking bird. Everybody, have you heard? She's gonna buy me a mocking bird. And if that bird don't sing, she's gonna buy me a diamond ring. Fett cool. Måste vi gå upp igen? Jävla annars. Så, fan. Hej. Jag har tittat så här låtar ute. Genom, ja.